Tjena. Mindre än 4 veckor kvar till Kullamannen nu. Och nervositeten börjar sättas in ordentligt. Det är dags att varva ner träningen, gå in i nedvarvningsperioden och försöka bli av med alla krämpor i muskler och leder innan det är dags för start den 1 november. Nu börjar det bli dags att planera en näringsplan och hur man ska få i sig tillräckligt mycket näring under loppet och vad man ska ha med sig. Jag är ingen expert på näring heller. Det jag har lärt mig via YouTube och genom att springa själv och se vad som funkar för mig. Så ta det här med en nypa salt. Med det sagt så delar jag in näringen i 3 olika kategorier. Så låt oss börja med den första. Första kategorin är flytande näring. Där finns bland annat sportdryck och gels. Sportdryck får sägas vara basen i min näringsplan. Lätt att bära med sig i pulverform. Bara blanda med vatten längs vägen när det finns tillgång till vatten vid olika stationer och annat. Kan även blandas ut med olika vätskeersättningar och salter för att kontrollera vätskebalansen. Finns oftast också på olika stationer att fylla på sportdryck färdigblandat. Den kan vara lite svagare än den man blandar själv, men det kan vara gott det med ibland. Och även gels. Det finns massor av olika varianter. Energitätt. Innehåller mycket snabba kolhydrater så det är snabb energi. Kan vara svårt att få i sig mycket av, upplever jag. Jag kan få problem med magen om jag får i mig för mycket gel. Kategori nummer 2. Fast föda. Där har vi bars av olika varianter. Det finns ju massa olika sorter. Det finns proteinbars och energibars i olika varianter och smaker och sammansättningar. Jag märkte med fast föda att magen får jobba lite mer. Så det vill till att träna på att äta fast föda medan man springer. Fast föda genererar ju även någon form av output som man måste ta hand om. Men man får se till att kolla upp vad det finns toaletter och annat så man kan lösa det när det behövs. Jag har märkt att min mage funkar bra på fast föda och försöker därför ha ganska mycket olika bars och sånt med mig. De väger mindre än vätska och kan ofta vara ganska energieffektiva, men man får hitta de som smakar gott, som man gillar, men som också har ett bra energiinnehåll. Det brukar även finnas fast föda på olika stationer i vägen, så det är viktigt att kolla upp vad som finns. Tredje kategorin, jag har valt att kalla godis. Ja, där har vi till exempel godis, men också sådana saker som chips, gifflar, kakor, Coca-Cola och allt som man tycker är gott helt enkelt. Så man kan ha som lite strössel ovanpå sin energiplan för att bryta av smakerna och även som belöning vid olika steg. Jag har ju tidigare sagt att när man badar får man godis till exempel. En bra regel att säga att när jag kommit till en viss punkt då får jag ta fram den här lilla påsen med det jag tycker är riktigt gott. Så av de 3 kategorierna då är det dags att sätta ihop sin energiplan då. Och här är jag väl ute på lite tunn is för jag har bara min egen erfarenhet av vad som funkar för mig. Så där får man ta med en nypa salt. Men det första man får göra är att gissa lite hur länge man kommer vara ute. Googlar man lite så hittar man snabbt olika rapporter och hemsidor som säger att man ska ta in någonstans mellan 90 och 120 kolhydrater per timme. Jag tycker inte det skalar till ultra så väl. Kortare lopp, ja visst. Där kan man trycka i sig sportdryck och gels i mängder och låta magen paja ihop till efter loppet. Men på en ultra ska magen hålla i många timmar. Och då funkar inte det för min mage i alla fall. Men jag brukar istället köra en annan metod. Där jag räknar på hur många kalorier jag bränner i timmen. Och det vet jag ju från tidigare lopp så har Garmin räknat ut åt mig ungefär hur många kalorier jag bränner per timme. Och då väljer jag att jämföra med liknande lopp. Med liknande ansträngning som jag förväntar mig att Kullamannen ska ha. Jag räknar med att ha med mig hälften av kalorierna jag bränner. Det som jag tar på olika stationer längs vägen är en bonus utöver det. I mitt fall landar det på ungefär 200-300 kilokalorier per timme som jag behöver trycka i mig. Så utifrån det är det bara att ställa upp en tabell och räkna på det. Hur mycket av varje grej behöver jag? Och där utgår jag från de 3 kategorierna. Där jag har basen med sportdryck
och även bars mycket. Och sen på det så har jag gels och sen kommer godiset, de olika varianterna av det för att som extra krydda på det hela. Värt att ta med i sin energiplan är ju också vikten. Man ska ju bära på allt det här också sen. Och där får man väl tänka på hur man kan skruva ner det genom att kolla om dels vad som finns på olika stationer, men även om loppet går förbi affärer och så, om i så fall reglerna tillåter att man springer in och köper. Och med det så bör man få ihop en plan. Men man ska ha med sig också att det är just en plan. Och för att citera en av mina favoritpoeter, Mike Tyson, så alla har en plan tills de får en smäll på käften. Det är inte säkert planen kommer hålla i verkligheten, och det får man bara leva med. Mycket av ultralöpning går ut på just det, att anpassa sig efter situationer. Med näringsplanen på plats så börjar vi bli redo för Kullamannen nu. Inte lång tid kvar, inte mycket tid till träning. Några av de sista inköpen ska väl göras i sista sekund här för att få allt på plats. Sen är det dags att packa sin plastback och bli redo. Jag var inte här sist. Som vanligt ett stort tack till dig som tittar och ett extra stort tack till dig som prenumererar. Över 100 prenumeranter nu. Jag är supertacksam och ödmjuk inför alla som väljer att prenumerera på min lilla kanal och hänga med på min resa till Kullamannen 100 miles och på mina olika äventyr. Men mycket vill ha mer, så att om du inte prenumererar, tryck på knappen här nedan och häng med på äventyret Kullamannen 100 miles och mina andra äventyr. I år har fokus varit mycket på Kullamannen 100 miles och mycket både lopp och träningar har gått ut på att förbereda mig inför det äventyret. Vad som händer nästa år vet jag inte, men fler äventyr kommer det bli och fler filmer kommer det bli. Jag kommer nog hitta på mer, både tokiga äventyr och roliga lopp och udda träningar och annat under åren som kommer. Häng med här, jakten på ringen. Kolla på mina förberedelser inför Kullamannen. Kolla här för en video som YouTubes algoritm rekommenderar att du ska titta på härnäst. Prenumerera gör det här på mitt face. Ut och spring, så nu kör vi!